Det är konstant 30 grader varmt och mycket fuktigt här i Amazonas. Just nu är vi på väg för att försöka filma något väldigt konstigt och väldigt spännande. Det är en fisk och den är chockerande farlig. Även när det är 100 meter från floden, gått in i regnskogen, och här är en liten damm. Och en bit upp på land där så finns det små hål rätt ner i marken. Och lyssnar man noga så hör man att det bubblar och glurpar långt ner i hålet. Där nere är de elektriska ålarna. Det är en äventyrlig resa som filmteamet från Fiskarnas rike har gett sig ut på. Syftet är att utforska andra länders sätt att ta hand om sin fiskresurs. Den här gången i peruanska Amazonas. En helt ny värld för oss nordbor. Jag doppade halva min kropp och sen kom det en fisk och simmade på mitt ben som kändes väldigt hård. Och då tänkte jag, för det är så väldigt grumligt här i vattnet också. Man har ingen aning vad som är under ytan. What a big surprise for me was that I can feel very comfortable in the jungle. Mosquitoes a lot here. Ah! What was that? Yeah, a little wasp thing. Alltid skicka någon före. Och det är bra med farsan. Vi är 3 personer i filmteamet på den här expeditionen. Det är Johan, det är Maxim och jag själv. Och Johan, han är ju min son. Han kommer ju från spelfilm- och reklamfilmsbranschen. Och det gör även filmfotografen Maxim, som också är Johans flickvän. Så det är 2 stadsbarn som jag har med mig i djungeln. Men de verkar anpassa sig snabbt. Tro nu inte att Fiskarnas rike 3 bara ska utspela sig i Amazonas. Men just här finns ett av de intressanta goda exempel som vi vill studera. Så vi packar våra kameror och åker till Lima för att sen flyga till den största staden i Amazonas, Iquitos. Här hoppar vi på en båt och åker en hel dag nedströms Amazonasfloden för att sedan åka upp i en biflod där vår bostad, eller snarare hydda, ligger. Här träffar vi guiderna Geir och Daniel. De kommer vara våra livlinor i den här miljön. Nu befinner vi oss djupt in i Amazonas regnskog. Och det är så spännande att vara här. Bara gå i skogen och se alla olika arter av fåglar, insekter och andra djur. Och i de här vattnen, här simmar tusentals olika fiskarter. Den ena märkligare än den andra. Men den fisken vi är ute efter, den tar priset. Det handlar bland annat om arapaiman, en gigantisk fisk som höll på att försvinna på grund av överfiske. Nu är den tillbaka, tack vare att den här kommunen har infört en hållbar modell för fisket. Och det är den modellen vi vill titta närmare på. Och just nu väntar vi på att vattnet ska sjunka så att arapaimorna ska samlas i flodens djuphålor. Och under tiden njuter vi av allt annat kul.
Det är mycket för oss nordbor att ta in i en så främmande miljö. Själva kameraarbetet är lite mer komplicerat i hettan och fukten än vad vi är vana vid. Och boendet är väldigt enkelt, men förvånansvärt funktionellt. Vi trivs faktiskt väldigt bra allihop. Och taket tycker jag, det ser ju kanon ut. Det har de gjort för hand. Flätat olika löv. Det ser riktigt, riktigt tätt och fint ut. Det finns ju en anledning till att det heter regnskog. Tittar föröver så verkar det som att det kommer ett rejält regn. Och där tog bensinen slut och Daniel såg inte så glad ut. Och det är samma procedur varje dag. När eftermiddagen kommer, ja, då kommer också regnskurarna. Jag får hjälpa honom lite här. Jävlar, det är bara ösning. Sa du det? Första regnskuren i regnskogen. Efter att byborna lyckades vända rapaima-populationen uppåt inventerar de även andra fiskarter för att se vad de kan göra för dem. Vi får följa med på provfiske av elektriska ålar i området. Och de letar vi inte efter i vattnet utan i hålor på land. Det var ingen elektrisk ål det här. Men det var en häftig mal. Nu har vi suttit i 1 timme här och spanat över på andra sidan i ett lugnvatten där vi tror att det borde kunna finnas en rapaima eller 2. Oh, shit! Sablar! Inne vid land där. Så vi ska försöka hitta en plats lite nedströms där vi kan ställa upp stativen och filma åt det hållet där den var uppe. Och nu tar det kanske mellan 1/4 upp till 1 timme innan den går upp och andas igen. Här var den uppe. Nu ska vi försöka smyga in till land här. Så medan Johan och Maxim får igång sina kameror så ska jag ta en drönare och filma lite snabbt ovanifrån. Ja, jag fick vika ihop drönaren lite försiktigt och lägga den i den här ryggsäcken. På kvällarna så är det helt klart bäst att använda rött ljus. För det lockar inte till sig insekterna på samma sätt. Speciellt när man ska gå ner och bada. Och ja, duschen eller badet,
Det går helt enkelt till som så att man går ner i båten och så har man med sig en liten hink. Och så tvättar man kläderna som är alldeles svettiga efter dagen. Och sen så vaskar man av sig själv. Och så har man hur det plaskar ute i floden av fiskar. Och delfiner som frustar och andas där ute. Ja, det är verkligen helt magiskt är det. Vi fortsätter att filma den positiva historien om hur Arapaiman har räddats från utrotning och numera frodas i regionen. Samtidigt som kommunens invånare nu kan leva av inkomsterna från det hållbara fisket. Vi lär känna byborna lite bättre, är med på lite festligheter och det som första tiden var ovant blir snart en vardag. Ibland åker vi in till storstaden Iquitos, fyller på förnödenheter och besöker fiskmarknaden. I see. 37. That was the same temperature at home. Can you see? Inte kryss så får du ligga kvar i tältet medan Maxim och jag uträttar lite arbete idag. En zenitsol som lyser rätt i huvudet på en. Hela dagen. Då kan man bli utmattad. Och så får man ligga i sitt tält i 2 dagar istället. Och vara helt värdelös. He's doing it on his flip-flops. You were weighing more with the camera. Why does it happen always to me? Vi är gäster i naturen. Så känns det när man är här. Så alla djur som är på en och så. Känns ju som man accepterar det mer för att vi är i deras värld. It's a little bit more swollen. If you see here. Does it hurt? Yeah, it does hurt when I close my eyes and if I blink. Jag sov inte mycket i natt. De skriker då fruktansvärt, fåglarna. Så ser man dem inte, man bara hör dem. Och små marodörer som bara skriker ut sin nattfrustration. Han precis har somnat. Men finns dessa legendariska fiskar fortfarande kvar i det här området? Alltså det känns ju helt bizarrt att stå och fiska ner i ett hål här. Jorden liksom under rötterna. Och nu är det något här, nu är det något. Nu är det någonting här. Där kommer det. Kommer det. Kommer det. Kommer det. Typ man har gummistövlar nu om den börjar ge massa. Oj jävlar vad stark den är. Om den börjar. Wow! Wow! Oj, kommer den. Oj! Nu har den Erik Mårta en här. Det är bra. Det är bra gummistövlar. Jävlar.
Vilken jädra monster. Va? Daniel! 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 Här är väldigt tjocka. Det är såna här handskar som elektrikerna använder när de jobbar med högspänning. Så det gäller att man inte får den mot resten av kroppen. Geir och Daniel är nöjda. Ålpopulationen verkar vara i god form. Jag har fått se en av mina drömmars fisk. Så nu ska vi släppa hem den i sitt lilla hål. Och den bodde faktiskt ner här. Så jag tänker att det var trevligast för den att komma hem här då. Jajamän. Jajamän. Hej då ålen. Adios. Adios. Gotcha. Bybornas vilja att förvalta resurserna i regnskogen hållbart har växt i spåren av Arapaima-projektet. Något vi tänker berätta mer om i Fiskarnas rike 3. Men till dess har vi mycket kvar att filma. Och under tiden kanske du har några tips på goda eller dåliga exempel. Hör gärna av dig till oss i så fall.